grej som jag inte hade att Jalen gillar. Bananpannkaka. Som inte är liksom färdigstekt utan lite så här nästan som omelettig. Eller äggröraktig. Det är en delikatess här. God morgon och välkomna till en ny jävla vlogg. Det är så mycket som tisdag den 26 augusti. Det är fan fortfarande augusti, det är kallt ute. 08.30, det är tidigt på morgonen. Jag sitter och dricker min kaffe. Jalen sitter och utforskar allt här under bordet. Det enda han vill just nu är att börja krypa eller stå upp. Så han är så frustrerad just nu. Ivy var inte sån här. Hon låg ju platt som en padda tills hon började gå typ. Men han har mer energi, det märker man. Men hur som helst, den här dagen började så tidigt för att Ivy och Jalen kom in till mig tidigt. För att vi har börjat göra upp det så nu att jag ligger i vårat sovrum och tar natten med barnen. Så jag behöver aldrig vakna på natten, så jag får nu sova hela nätter, vilket är så skönt. Och sen får jag ta över morgonen. Och morgon räknas från 07, så han får aldrig väcka mig liksom 5, men från 07. Så det är väldigt skönt för mig, så jag kan ju liksom, om jag går och lägger med 12, då vet jag i alla fall att jag får 7 timmar som sitter ihop. Det gör sån stor skillnad. Så med det sagt, barnen sitter med vid 7, vi läser sagor och sen var plötsligt säger jag att hon ska gå in och sova igen med John. Och efter det, hon gick in och la sig på riktigt, som en riktigt tonåring. Så hon gick in och la sig i sängen, sa ingenting, gick in, somnade. Och nu som sagt är klockan 08.30. Jag ska snart gå till BVC med lilleman. Ivy ska snart gå till förskolan, så jag måste väcka John och Ivy. Och sen börjar den här dagen helt enkelt. Gud, när blev Ivy bara 12 år? Men hur som helst, välkommen till den här dagen. Nu börjar en härlig ny dag som börjar med BVC. Jag ska nu äntligen ta blodprov, för nu är det en ny dag. Och jag har inte fastat i och för sig. Jag drack ju mjölk och kaffe, men vad fan det är. Ja, det får gå. Så jag tänker att vi dricker upp det här och väcker de andra och sen ber vi oss blodprov först. Älskling, jag måste snart gå till förskolan. Era 7-sovare va? Dags att vakna. Okej, vi börjar med Ivys kläder först. Vad ska hon ha på sig idag? Ska vi ta de här kanske? Ska vi ta... Eller vet du vad? Ska hon få ha dem med den? Nu blev det mycket färg. Men det kan hon få. Det blir toppen. Det gillar hon. Och sen en luvtröja på det då. Eller ska hon ha den här tröjan bara. Det kan hon ha. Det blir jättebra. Så. Och Jalen då. Vad ska han ha på sig? Ska vi se. Ska vi ta mjukisar till honom också då. Ett par strumpor. Sen kan vi ta den där linnet. Sen tror jag har tröjan. Nej. Vänta nu. Där. Då har vi samma till honom som till Ivy tröja. Så, alltså han har också så mycket kläder. Så där, nu. Alltså, älskar skorna. Så, JJ är påklädd. Nu är det din tur. Okej, lite ändrade planer. Det blev en packad vagn. Vart är du på väg? Alltså jag kan säga så här, jag väckte ju Ivy och John. Alltså det var som att blixten gick lös, kan jag säga. Ivy woke up in a really bad mood. Och John har tydligen bråkat lite hela natten med de här två. Så att John är helt död. Jag skulle till att ta blodprov, sen skulle jag till BVC. Jag börjar liksom känna hur tiden rinner ur sanden liksom. Jag hoppas bara jag får tid snabbt nu att ta blodprovet. För det var mellan 9 och 10. Och nu är klockan typ, vad är klockan? 8:15. Så vi ska lämna Ivy. Och jag tror egentligen att hon är trött i det, för hon är lite grinig på morgonen. Men så vi lämnar henne
Och sen går vi mot förskolan. Alltså säg att du är andra barnet utan att säga att du är andra barnet. Och så vidare och så vidare. Så då går vi in på förskolan. Så nu har vi lämnat av Ivy. Som sagt jag ligger 20 minuter efter mitt egna schema. Vi som hade en så himla fridfull och härlig morgon, jag och Jaylen. Men nu hoppas vi att blodprovet går snabbt. Så att jag sen bara kan springa BVC. Jag kommer att upp Bea vid BVC också. Så sen börjar vår jobbdag helt enkelt. Men det var faktiskt väldigt mysigt att få lite tid med Jaylen nu. För det är ofta så att Ivy är med all rätt såklart. Men det är inte ofta jag får liksom tid att bara liksom fokusera på Jaylen. Och fan vad mysigt det är. För jag vet ju hur mycket jag njöt av att bara få kunna fokusera på Ivy när hon var i samma ålder. För då kan man njuta av alla små så här steg och allting. Men när man är med Ivy också, då blir ju de här små stegen lite så här jobbiga. Och bara, inte nu Jaylen, inte nu, du kommer ramla, så lägg dig på golvet. Ja. Men nu var det mysigt. Och jag tänker att jag ska prata lite mer om blodprovet och alltså det jag pratade med läkare, lite sådana saker. Och mitt mående, jag tänker att vi kan ta det sen. Men jag tänker att vi får det här gjort först. Så kan vi sätta oss ner hemma sen. Snabbt. Men nu måste jag springa. Hej, jag ska ta blodprov. Okej, ska du tillbaka till läkaren? Ja, exakt. Vad trevligt, då är vi tillbaka igen då. Jag har väldigt fina blodkärl har jag alltid fått höra. Eller hur? Men vi har alltid fått höra det. Det var väldigt synliga. Jag vet. Tycker du det är jobbigt att ta sånt? Ja. Jag tycker också det. Jag tycker det är jättejobbigt. Här är det. Jag vet, alltså det är inte så att det gör ont. Det är bara lite så obehagligt. obehagligt. Men vet du vad, det är bra att tänka på någonting annat. Jag ser att det här kollega med dig som ska distrahera dig lite grann. Kollegor emellan. Ja. Då knyter jag. Det är jättebra att du inte tittar vad jag gör. Ja, för du tänker att jag svimmar. Precis, nej. Det är bara bra att inte titta. Vad ska vi göra på BVC sen? Mäta och väga. Ja, ni har ärende på BVC. Ja. Du tar djupt andetag. Det där är kul. Gud vad bra du var på att sticka. Tack. Men gud, det kändes inte ens. Nej, på riktigt, det kändes inte, Bea. Nej, det var bra. Oj! Det värsta är när de är så, nej vi måste sticka om. Det kommer. Ja, men då är de ju inte bra på att sticka. Det är det som är grejen. Men gud vad mycket blod du har. Jag vet. Det töms jag här. I de här rör ryms, i varje rör ryms 4-5 milliliter. Det är så mycket som i en tesked. Aha. Så Det är det. egentligen det är inte så jättemycket. Nej, sant, en tesked. Gud, jag tömmer hur mycket rör som helst. Ja. Där. Så, nu är vi framme vid BVC. Precis i tid som vanligt. Och nu ska Lilleman få vägas och mätas. John älskling. Ja, just det, du ska dit nu. Han ska dit och kolla fingrar så vi går in själva. Gud, du ser som en boss här bakifrån. Hallå, hallå! Och jag har ju precis slutat amma. Så jag tror att det har varit också en liten separation från honom. Men ja, så där kämpar vi lite nu. Nu har vi fått i lite bananpannkaka nu på morgonen. Ja. Men det är inte jätteintresse om man säger så. Nej. Så det är väl det enda. Annars går det bra. Nu ska vi väga och mäta. Ja. Så vi ska se hur det går. Hej! Du har blivit så stor. Jag vet. Va? Det har hänt någonting. Så tänker jag det här med maten. Det är ju så att när de har lite matvägran, att de inte äter så mycket. Nu är det plockmat som är bäst. Kan du titta upp också? Titta här. Det här. Nej, ja. Var det roligt? Och vilka fina tänder som är på väg där. Ja, du kan få låna den. Ja. Så, nu är vi klara med blodprov för mig. BVC för Jaylen. Bea är här. Ja, anslutit. Du har anslutit till familjen. Ja. Och lyssna på en rolig grej. Ivy och Jaylen var exakt på centimetern lika långa vid den här tidpunkten. Inte det ganska sjukt det? Jo. Så de var 73 centimeter. Och jag trodde faktiskt att de skulle väga typ 11 kilo. Ja. Men han hade stannat av lite och de sa det. När man slutar amma så brukar de typ så här få en liten sån här puckel ner. Typ puckel. Ja, jag vet inte. Så han vägde typ bara 10,1. Och Ivy vägde 10,4 vid samma tidpunkt. Men nu tänkte jag och Bea gå och äta en frukost och ha lite ketchup-möte för att Jaylen ligger och sover i vagnen.
Så vi tänkte gå till vårt favoritställe, Alalo, här precis runt hörnet där vi bor. Och käka en god frukost. Och sen blir lunchmöte på kontoret. Ja, klockan 12. Ska vi ta sushi då eller? Ja, hej! En sån här avokadomacka. Ja, sitter ni här förresten? Ja, där ute. Sen kan jag ta till mig en sån här basilika lemonad. Frozen banana yoghurt också. Ja. Så, 2 hours later. Sitter här, vi sitter ute. Grymt. Nu har vi också ätit frukost och är tillbaka på kontoret. Och gud, jag måste ha den här lilla bomullstussen som ligger där sen jag tog blodprov och köpte. Men jag tänkte faktiskt säga det att den här vloggen är ju sponsrad av Edblad. Och som ni har väntat. Alltså det är faktiskt en kod som jag får frågor om hela tiden och bara... När kommer ny kod hos Edblad? Och vet ni vad? Nu är den här och jag kan inte vara lyckligare än det för att jag som sagt älskar Edblad. Jag har jobbat med dem i så många år nu och har till exempel de här örringarna på mig jämt. Så med det sagt, den här delen är i betalt samarbete med då Edblad och jag tänkte visa upp lite nya favoriter som jag absolut älskar. När kommer de på mötet, B? 12. Vad är klockan nu? 11:32. Ja, men då kanske jag ska visa er nu på en gång då. För jag tänker först att jag vill visa eller prata om de här. De här örringarna har jag jämt på mig. Och de finns ju i både den här lite grövre modellen men också i en tunnare modell. Och jag gillar ju att ha liksom en sån här lite större modell och en mindre modell. Alltså, älskar de här. Alltså jag tycker de är så fina. Erkänn B, visst är de här verkligen jag? Du har ju bara dem hela tiden. Alltså jag har de här jämt. Ja. Alltså jag älskar dem. Och det som är så bra med just Edblad-smycken som jag verkligen vill höja, det är ju att de är vattentåliga. Så att jag duschar med dem, alltså jag badar med dem i Spanien. Jag har dem jämt på mig och de håller sig fina. Sen är det ju alltid så här med smycken att så här, ska ni bada mycket och sånt så är det ju bra att ta av. Men de är vattentåliga och jag har de här på mig dygnet runt. Jag tar faktiskt aldrig av med dem. Men det kanske man inte ska rekommendera ändå. Men i alla fall, de ska klara av det. Så det är bra. Men nog om örringarna för den här gången. Jag ska visa lite fler sen när vi går upp till lägenheten för de har fått in så mycket fint. Men det är ringar. Och jag absolut älskar ju de här ringarna. Det här är min absoluta favorit, den här som har öppen så. Det finns ju faktiskt ett matchande armband också till den. Och på den har jag satt på en liten så här upphöjd ring. Jag tyckte att de var fina tillsammans. Och här har jag satt på de här ringarna som egentligen är liksom enkelringar så. Men jag gillar att ha dem alltså tillsammans på det här sättet. Och här har jag faktiskt en annan ring. Den är ju lite mer så här typ chunky liksom. Men jag tycker att den är skit nice. Finns också fina örringar till de här. Har inte du typ örringarna som passar till de här? Nej, du har andra örringar på det va? Ja. Visst finns det en matchande till den här också? Ja, jag har de här. Har du? Fast i silver. Ja, får jag se dem? B är ju en silvertjej och jag är en guldtjej. Jag gillar att blanda lite också. Ja, du gillar ju att blanda, jag vet. Men det gillar jag faktiskt också. Till exempel, min förlovningsring har jag tänkt köra vitt guld på. Och då blir det ju som att det är silver och man blandar med guld. Jag tycker att det är jättefint att blanda. Men konstigt nog så har jag typ aldrig blandat på mig. Men det tycker jag är fint faktiskt. Ja, här är de örringarna. Jag tycker att de här örringarna är så snygga. Men gud. Alltså de här är liksom, de funkar både till vardags och liksom när man ska vara lite mer uppklädd också. De finns ju också i lite olika storlekar. Så både en större och en mindre. Men sen tänkte jag också visa mina halsband. Då kan vi börja prata om det här halsbandet som är en vanlig kedja med ett hjärta med så här sten. Så fint, så här naturligt, klassiskt. Och sen det här halsbandet som har liksom kuber på sig så här. Och det halsbandet har jag faktiskt ett matchande armband till. Så där ser ni det. Så mycket fint. Bea, kan inte jag få visa dina grejer också? För du har ju faktiskt också Edblad på dig. Jag är så nöjd. Nej men jag älskar, alltså jag är ju besatt av Beas armband. Alltså de här är så snygga och det är faktiskt jävligt snyggt att matcha med silver och guld. Visst är det? Det är skitnice. Ja. Älskar dem. Jag med. De är väldigt så här chunky liksom. Ja. Men tycker att de är så fina. Vad har du för ring? Det är också Edblad eller? Yes. Ja. Den är ju, det är ju samma ring som jag har fast du kör silver. Ja, hade du? Ja. Det är väl den eller? Ja, exakt. Här är ju min ring och där är Beas. Ja. Sen är det matchat då.
Oj, dina armband. Dina armband. Med örhängena. Där ser ni örhängena. Alltså älskar. Älskar. Tycker att de är så fina. Visst är de? Ja. Och sen så har jag ett halsband också. Har du? visst. Oj. Ja, du har samma som mig. Ja. Gud vad du härmas. Men jag tänker så här, jag har inte så mycket smycken i och med att de här är ändå rätt Jag vet. starka, så det räcker. Jag vet. Men ändå snyggt att matcha, eller hur? Men här ser ni det här med kuber som sagt fast i silver då. Du älskar 10 poäng. Ja. Favoriterna är de. Ja, absolut. Och älskar örhängarna till. Skitsnyggt Bea. Ascool. Så nöjd. Nu kan du fortsätta jobba där borta, jag ska inte störa dig mer. Men som sagt, min kod i alla fall, Klara20, ger er alltså 20% rabatt i Edblads fysiska butik men också online. Men den här koden gäller bara till den 7 september. Så om ni vill ha något nytt nu så passa på, för de här koderna kommer inte så ofta som ni vet. Så är det så att ni är sugna på någon present eller bara ska handla någonting eller ja men vad det än är, bara unna er något själva liksom, så tycker jag att ni ska passa på nu. Som sagt, för koden Klara20 ger er alltså 20% rabatt både i Edblads fysiska butik. Ni kan alltså gå in i butiken, handla vad ni vill och sen bara Klara20 och de säger bara japp, 20% off. Eller går ni på hemsidan och då blir det också 20% off med koden. Nu ska vi faktiskt ha lunchmöte här med 3 män och John. Ja verkligen, jag och B vet knappt vad det här gäller, ska jag väl säga. Det är John som har styrt upp ett möte som ska vara jättekul att ha. Det ska bli intressant att höra vad de har att säga. Så får vi se. Och John har hämtat upp sushi till alla. Så nu blir det lite sushi-jobbmöte. Oh my god, vi har haft ett asroligt möte. Ja, det var otroligt faktiskt. Alltså otroligt. Vi har fått ny Glöd. verkligen. Ny glöd och nya tankar eller? Ja, vi får hem och Marinera. spåna vidare. Marinera på det här. Men hallå, jag tänkte bara säga det också. Jag har ju faktiskt inte pratat om det, men nu tog jag i alla fall sån här blodprov och då tog vi mina värden på allt. Alltså allt från blodsocker till sköldkörtel till allting, så får vi helt enkelt se. Men det har blivit mycket bättre med min sömn nu de senaste dagarna, just för att jag och John har delat upp oss så att jag sover i eget rum, du vet det va? Ja, du sa ju det i morse tror jag. Varje dag sen jag kom Och hem. att du tar barnet på morgonen då. Han Exakt, har så fått från natten. 7. Från 7 får han väcka mig. Det är ju jättebra. Alltså det betyder så mycket för mig Bea. Så jag har inte sovit med mina barn sedan jag åkte till Marbella. Nej, men det kanske du behövde lite. Jag behövde det. Ja. Jag skulle få svar på de här blodproven om typ 2-3 dagar. Ja. Sa de ju. Ja. Ja. Så du får återkomma med. Jag får återkomma med hur jag faktiskt mår på insidan. Igår så började ju PH. Och jag måste bara säga en grej. Att jag måste få ranta lite. Kör. Är det En här grej. något som vi ska följa i Spanien också nu? Ja, oh my god, vi följer PH. Ja, Om det ja, är ja. bra. Ja. Jag hoppas att det blir bra. Alltså förlåt mig. Men är det jag som har blivit gammal eller har de där gått ner i ålder och blivit jätteomogna? Jag tror att du har blivit äldre. Alltså Har du killarna sett kom in och det var såhär avsnitt? grabbiga. Bara skrek. Stora! Jag gillar brunetter, stora tuttar. Man bara okej. Alltså ribban är så låg så det går att trampa på. Förstår du vad jag menar? Så här, bara hon har liksom så här brunt hår, stora tuttar. Man bara herregud vad du är brödig. Men undrar så här, vad säger hans mamma som sitter och kollar på det här? Jag vet Hur inte. har de uppfostrat dem? Nej men hur har de vuxit upp? Nu ringer John här också. Nej men alltså jag kände bara, var är världen på väg? De där männen, eller jag vill inte ens kalla dem män, jag vill Nej. kalla dem pojkar. Det är inga män. Alltså jag fick en ick. Ja. Alltså det här var en ick. Alltså jag tror att killar i grupp generellt är en ick. Som är Speciellt den åldern. Men det är ofta, vi träffar inga sådana killar. bira. Ja. Alltså förstår du? Supa och Gud, knulla. kan du sluta? Men det är ju typ sådana killar, man bara så snälla. Ja. Vad är det de brummar om så mycket? Nej. Och det var så stelt när de skulle gå in och välja partner. Oh my god, vänta, stopp. Kan vi prata att vad det här ville, det när jag sa att jag ville ranta lite. Jag måste Ja. ranta om en till. Varför ville de härma Love Island i början? När de kom på bilar på flak. Det har de inte alltid kommit så till Paradise. Har de inte? Har de? Det är, jag är inte säker, men jag tror. Och då kanske är jag som inte har koll då. Men Love Island är ju så. Ja. Och så satt Rebecca Stella i ett sånt här kontrollrum. Och det är ju Maja Jama också. Ja, sant. Det var lite såhär Love Island vibe. Och jag tar inte bort det dock. För att jag älskar Love Island. Så att de får gärna bli inspirerade av Love Island. Men alltså Love Island UK och Love Island USA just nu är, det är på topp. Ja.
Det är på topp. Men Sverige kommer ju aldrig slå det. Nej, så är det. Det går ju inte. Nej. Jag ska faktiskt gå hem och laga middag snart. Vi ska gå och hämta Ivy från förskolan. Men jag tänker om du och jag ska få undan lite mer jobb innan. Så vi hörs om en liten stund. Ciao så länge. Så, ny dag. God morgon. John är och tränar. Klockan är 07:30. Oh no! Nej, vi hade en banan kvar. Och gud, jag tänkte precis säga, jag upptäckte att vi nu inte hade några bananer. Och det är lite kaos för oss. För att vi är ju alltid bananpannkaka till båda barnen. Men vi hade en liten trött banan kvar. Så det ska bli bananpannkaka. Men jag måste bara säga en grej. Jag provade precis Kajas nya produkt, den här Skin Tint. Varsågod, tack mitt hjärta. En sked fick jag. Det är inte illa. Vilket glow man fick av den. Wow. Nu ska jag göra lite bananpannkaka, va? Och sen ska barnen äta. Vad sa du, älskling? Gaffel också. Tusen tack, vad snäll du är som hjälper till. Det är lite kaos här. Men idag, är det jobb som vanligt. Men sen i eftermiddag ska vi faktiskt gå och kolla på en lägenhet. Så det ska bli kul. Så ja, vi hänger med på allt precis som vanligt. Så återigen, allt om för ny. Ja. Oj. Kan du röra ut lite där då? Man måste låta barn få kladda. Alltså, jag kan slänga in en bild här. När vi bakade i helgen. Det var mjöl precis överallt. Men vet ni vad är det värsta som kan hända? Att man dammsuger lite och att det blir kladd. Det är viktigt tycker jag att barnen får vara med i så här, matlagning, bakning. Och att man inte hela tiden tänker så här, nej det blir kladd. Jag vet, det är jobbigt. Men det är också så här viktigt tycker jag att inkludera dem. Oj. Så, nu lägger vi det i stekpannan och snart är frukosten klar. Vill du ha vatten eller mjölk? Du får ta bort nappen för mamma hör inte vad du säger. Ja, vill du ha mjölk eller vatten? Mjölk och vatten. Vad vill du ha då? Mjölk? Nu kommer mjölk till Ivy. Jag sätter den på din plats. Lord. Helt slut av alla ljud. Så barnen är på förskolan. Jag slängde på mig lite snabbt smink. Alltså jag körde så här osminkade ögon idag men ändå lite så här, lite bas, lite nice. Och nu ska jag göra pedikyr så att jag är redo för en resa som jag ska åka iväg på om en vecka exakt faktiskt. Och det är jobb, så den kommer ni tyvärr inte hänga med på. Men jag vill ha lite fina fötter i alla fall då känner jag. Men nu gör vi pedikyr och sen måste vi skynda oss tillbaka till kontoret och sen är det möte. Hello. God morgon. Kontoret klockan 12 på Teams. Så nu hoppar vi in i Ubern och så springer vi till kontoret. Hej! Yes! Gud, klockan är 12:02. John är också med i det här mötet och han är redan på kontoret och har öppnat upp så att nu får jag bara springa för att jag beställer Ubern hem. Men jag ska till kontoret så det är ju 2 portar ifrån så att jag måste bara springa dit, ta en kopp kaffe, hoppa in i mötet. Det här är faktiskt ett jätteroligt möte. Jag är så peppad att få dela med er om den här resan snart. Alltså jag hatar mig själv just nu. Alltså jag har en ick på influencers som håller på så här. Oh my god, stay tuned! Det är inte det, men jag ska ta mig på allt som jag bara kan när allting är liksom spikat. När allting är liksom så. Men vi är just nu liksom i den här uppstartsfasen. Så att jag liksom inte kan dela så mycket än. Men snart. Och då vill jag att ni ska vara med och liksom, hjälpa mig och se över det här tillsammans. Det är så peppad. Men nu är vi framme. Ska vi bara skriva in koden. Och nu går vi in.
gravid och grejer. Han har annat för sig. Jag får Bakar en bebis. med allt. Men nu ska faktiskt vi sticka iväg och kolla på en lägenhetsvisning. Alltså jag är så peppad. Okej, jag kommer snart hem och då ska jag visa er exakt hur den här lägenheten var som vi var och tittade på precis. Men nu ska vi bara äta en middag här. Vi ska faktiskt kolla på lite Greta Gris för att det var lite past dinner time. Terminé comérsela. Además, Så var det inte ska bryta ihop nu så vi ser på lite Greta Gris innan maten kommer här. Vi har satt oss på Lennart och Bron. cómansela. Det är här där vi bor. Vi tar en liten middag här, catchar upp lite med humlan, pratar om lägenheten och sen ska visa alla bilder när vi kommer hem. Vi hörs snart. Vi hemma efter en middag och jag tänkte bara säga då som sagt, vi gick på en lägenhetsvisning. Jag gick in i den här med känslan att så här, okej, den här lägenheten är för dyr. Jag hoppas inte att jag blir kär i den här. Men jag kände ändå, eller både jag och John kände så här, men vi går ändå och kollar på den liksom. För nu, vi har kollat på så mycket lägenheter. Och så här, jag är nog mer liksom bestämd i vad jag verkligen vill ha. Och typ grejer som jag älskar med vår lägenhet här, det är ju liksom ljuset i vår lägenhet. Att så här, som till exempel i det här rummet har vi kvällssol. På den andra sidan så har vi morgonsol. Och vi bor högt upp. Vi har ingen insyn från ena hållet. Och det, alltså, det betyder så mycket för mig när jag ska bo någonstans och inte känna att folk kan titta rakt in. Och att som sagt vi får så mycket dagsljus. Alltså jag ser både kvällssolen här, solen går precis ner här, alltså runt hörnet. Och solen går upp på andra sidan. Så, och det betyder så mycket. Men som sagt, när jag kommer in då känner jag bara direkt, nej. Det blir inte den, men den var ju otrolig på många sätt. Alltså kolla bara på det här. Men vad är det här för kakelugnar? Och vad är det här för sjukt häftigt och vackert fönster i sovrummet? Nej men alltså fantastiskt. Och Ivy flyttade ju in direkt i barnrummet liksom. Så alltså, jag längtar tills vi går in i en lägenhet där man direkt känner det här pirret och bara, här vill jag bo. För man måste typ känna det. För mig är det så, jag är en så jävla känslomänniska. För mig är det verkligen så att jag måste känna att så här, wow, här vill jag bo. Men ja, det blir inte den, det kanske blir nästa. Men med det här sagt så tänkte jag faktiskt avsluta vloggen. Men jag vill bara igen liksom flika in och påminna min kod hos Edblad. Och bara igen visa liksom andra alternativ på öringen som också är väldigt, väldigt fina att bära tillsammans som så här par. Älskar dem. De här hade jag till exempel på mig på den här plåtningen. När vi fotade omslaget till Girls of Stockholm. Då hade jag de här på mig. Älskar. Och sen vill jag också bara visa ett sånt här armband som jag vet att många av er tycker om. Det är ju väldigt nice. Älskar. Så glöm inte min kod Klara20 som alltså är giltig nu i Edblads egna fysiska butik men också online. All information hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Och så säger jag bye bye och vi ses om några dagar. Hej då!